För det första, om du ska ha en klass jämki, kan visa hur man craftar. Och sånt där. Då ska man gå in till en sån här bombgrej som frös. Jag vet inte riktigt vad det är, men jag ska köra med Shadow Hunter. Jag har en sån där grej till Neo Ninja, fast den har ingen nytta. Så jag har mitt fiskspö. Så du går in i en sån här. Men den heter Aventurious Crafting Bench. Går du längst ner till gems så står det här. Glass gemkey, det måste vara fragments. Och där kan man få i sån här gembox. Då ska du yttre crafta en sån, så har du en liten inventory. Ska du gå in i en värld, jubel 8 värld och jubel 9 kan man väl ju. Det måste visst vara en av. Så. Vi måste gå in i den här världen. Jag är i Powerrack 9000 bara. Jag kan inte gå in i jubel 9, så jag får gå in i den här. Den. Det är så jädra. Fast det behöver vara. Nu håller vi på att fightas. Nu kommer systemen. Här då, det gör de där ganska lätt faktiskt. Titta, en sån. Ska jag ta den här? Jag har one-shotat med sina. Jag tänkte damage. Okay. Oh, nej, jag ser upp. Nu måste hoppa in. Så här, så tar ni er en class gem key. Och så öppnar den här, så får ni en slags gem. Så trycker ni bara på, sätter ni equipparen i den, så skjuter ni bara, så skjuter ni så här. Det är det enklaste sättet. 2 minuter tar det för om man har såna här. För min stream har varit igång i snart 3 minuter. Nu kan vi se hur man... Jag kör Shadow Tower, Hydroken, Hard. Nej, jag kör Normal. Alltså, nej, jag ska köra... Jo, jag tänker köra... Nej, förresten. Jag ska visa hur man crop när man får en sån här... En Street Mount, eller vad heter. En Street Gear. På lättaste sätt. Jag har köpt en bord, lyssna. Så bra. Sen tittar jag runt här med musen. Så bra. Inte så det sticker inte så direkt. Jag köpte någon något på market eller nej? Var det inte snart ett ord? Vad tusan har varit sådär lite flux. Okej. Så här är ett tips att köra dig. Kolla på Pearl of Wisdom, den där är jättedålig. Ska se. För dit då, så. Den där var inte så bra. Vad
Vänta, jag håller på att läsa en grej. Dyrt. Jävligt dyrt, det är skitligt att få såna. Ja, det var i alla fall allt från den här videon. Snart. Jag måste få en radiant caches nu och få den. En sån här. Åh, förlåt. Jag har nyss ätit massa chokladpudding och ätit mat. Hej kompis, skrev en till mig. Fick vi här då? Ska jag kolla på... Kan ni kommentera, bro? Snälla, prenumerera på mig. Det blir fett mycket likes. Då blir jag jädrigt glad. Jag vill ha... Tryck bara på like-knappen. Och sen får ni se mer av mina videos. Ja, snälla, tryck på like-knappen. För då skulle jag uppskatta det väldigt mycket. Jag måste tyvärr dra. Hej då allihopa. Och vi ses någon annan gång. Hej då!